Hej alla mina blommor, idag så är dag 2 kan man säga av den här vloggen. Och det är den 20 juli, klockan är 9 nu. Men alla i familjen var vaknade sedan klockan 7, men jag har vaknat nyss. Jag har precis ätit frukost. Och här mamma. Hej. Men jag ska börja fixa och sminka mig. Mamma är redan klar och satt bytt om kläder och sminkat sig. Men vi ska snart åka till Halmstad där vi ska kolla på bilar. Det är sån här bilträff eller utställning. Så nu ska vi packa in bord och stolarna där ute. Och jag ska sminka mig och fixa mig och byta om kläder och sånt där. Men ni får hänga med idag vad som händer i vloggen. Hallå, nu har vi kommit till det här bilstället. Och vi har redan sett sjukt snygga bilar. R8 Audi, vi har sett Porsche-bilar. Men vi har inte ens kommit in på stället än. Men vi har ställt nu husbilen. Jag fixar mig smink. Och ni måste se min outfit. Hur snygg är inte den idag? Alltså, jag är så nöjd. Här är det kaos. Okej, men så här, jag har ett linne på mig. Det är bra om man ser ett linne på mig från New Yorker. Och sen ett par svarta shorts från Sara. För det är sjukt varmt idag, så det här blir klädseln. Okej, så nu har vi kommit tillbaka till husbilen och hur nice bilar var inte det liksom. Nej, men jag lökar som bara den. Alltså jag kan typ inte ha smink på mig för att det typ smälter. Men nu ska vi försöka leta efter en strand så jag kan doppa mig. Men jag ska inte doppa mitt ansikte för jag ska ha det till kväll för vi ska kolla på cruising. Men vi får se var vi ska någonstans. Men nu är jag i alla fall i husbilen och liksom med parkeringen så står det också riktigt nice bilar. Så nu har vi varit ätit och lillsidan jag åt på Max. Och mamma och pappa åt på någon thai-buffé, tror jag det var. Och vi var också inne på apoteket för jag har någon sån här klåda som jag haft länge. Någon klåda jag har haft länge på min hud, lite överallt. Jag tror jag pratat om det i någon vlogg när jag fick sett min födelsedag. Så nu har vi köpt lite medicin och aloe vera gel. För att alltså, jag får världens klåda och så här, världens utslag som bara sprider sig så här. Så jag tänkte bara.
Så ja. Men nu ska vi till stranden, till havet. För det är så sjukt varmt. Det är typ 24 grader idag. Så nu så är vi till sand. Alltså det är så sjukt mycket folk här på beachen. Vi hamnar på någon jävla beachparty som ska börja klockan 4, men klockan är 3 nu. Men det är sjukt mycket folk. Okej, nu så har vi åkt ifrån där för det blev en snabbis och badade. Vi var kanske en timme där bara. Men nu ska vi in på ICA Maxi och handla lite dricka och sen ska vi passa på att gå på toa. Så här är allt när man måste och sminka sig med smink. Okej, nu så har vi hamnat i Falkenberg och vi ska titta på cruising nu ikväll, för det är det. Nu så är det inga bilar just nu, men klockan är 17:30, så okej, så nu har jag bytt om. Jag har fortfarande linne på mig, men jag har satt på mig ett par jeans och sen har jag mina fina sneakers. Ja, för att det börjar bli lite kyligare nu, men det är ganska varmt ute än, men vi ska gå in till Falkenberg nu och kika hur det ser ut där. Så nu så står vi utanför Ullared och käkar macka. Nu har det varit och kollat.